Hej och välkomna till Sundhult! Nu tycker jag att det är hög tid att vi sammanfattar solcellsåret 2022 här i Sundhult. Och jag kan ju redan nu avslöja att vi har slagit rekord både vad gäller produktion och ekonomi. Sen tänkte jag också titta lite närmare på vad elstödet innebär för solcellernas ekonomi. För rent krasst så är det så att det här elstödet som kommer, det försämrar faktiskt ekonomin för solcellerna. Det vi har lärt oss de senaste åren, det är att elområdena i Sverige spelar ganska stor roll. Och Sundhult, vi befinner oss i elområde 4. Vi bor väldigt nära gränsen till elområde 3, men det är alltså elområde 4s priser som gäller här. Vi ligger i det innersta av Falkenbergs kommun i Halland. Om du har följt oss ett tag på bloggen och kanalen så har ni sett att vi brukar referera till den beräknade produktionen som våran installatör gav oss i offerten innan vi köpte våra solceller. Och den här beräknade produktionen, det ska alltså vara ett snitt vad våra solceller ger per år. Och snittet är då över räknat på en 20-årsperiod. Och då ska man alltså ha tagit hänsyn till dels var Sundhult ligger någonstans, vad vi har för takvinkel, vilket är ganska flakt i vårt fall. Vi har 18 graders takvinkel. Var någonstans, i vilket väderstreck som solcellerna ligger. Och det resulterar då i den här grafen här. Hur mycket vi beräknar få i snitt per månad över året. Det motsvarar 12,2 megawattimmar. Vår solcellsanläggning är på 13,5 kilowatt i toppeffekt. Och vill ni veta mer om vår anläggning, lite mer ingående data och varför vi valde som vi valde då 2016 när vi installerade, då rekommenderar jag att ni tittar på den filmen som vi släppte här om veckan, där Christian går igenom allting om vår solcellsanläggning. Om vi nu tittar på hur det har gått i år, då ser vi det här som den röda grafen här. Och då kan vi ju se att det skiljer en hel del mot den beräknade produktionen. Och det är inte så konstigt eftersom den ska vara ett snitt på ganska många år. Om vi tittar på snittet som är de 5 tidigare åren som vi har haft solcellerna så ser det ut så här. Totalt i år så har vi producerat 12,86 megawattimmar. Snittet för de tidigare åren, det låg på 11,86. Så här har vi ju en rejäl ökning från snittet med en megawattimme. Men det man kan undra lite över här, det är ju mars. Vad är det som har hänt? Är det verkligen rätt siffror kan man ju undra. När det är 1500 kilowattimmar hade vi under mars månad. När det då snittet ligger snarare på 500. Men den förklaringen ligger helt enkelt i att vi hade ett helt fantastiskt marsväder i år. Eller förra året 2022. Här har vi två kartor från SMHI som visar molntäcket i mars 2021 och 2022. 2021 så var det ganska så molnigt i mars. Men hyfsat normal marsmånad. Medan 2022, ni ser här de gula områdena, så har vi haft ett otroligt bra väder med väldigt mycket sol. Och vi ligger ju här på gränsen till det lite mörkare gula, vilket betyder att vi hade ännu mera sol än vad man hade ute vid kusten. Men detta ligger då bakom de fantastiska siffrorna i mars. I december hade vi betydligt sämre. Tittar vi lite närmare på december, så ser produktionen ut så här. Vi har haft en dag där vi hade nästan 8 kilowattimmar på en hel dag. Och det är ju inte mycket alltså. Och alla andra dagar var sämre. Och sen kan man ju undra här, i mitten på december, har vi stängt av anläggningen? Eller varför blir det noll? Och om vi då lägger in molntäcket för att se om vi hittar någon förklaring där. Då ser vi ju här då att här uppe har vi 100%. Det har varit helt täckt med moln. Men här, där det var som soligast, då producerade vi ändå ingenting. Och då får vi lägga till parametern nederbörd också. Och det som hände här en vecka in i december, det var att vi fick snö. Och den snön blev liggande på våra solcellspaneler. Och det låg här ända fram till 19-20 december.
Då ösregnade det och snön försvann från solpanelerna. Och vi kunde få lite produktion när det är som allra mörkast här i Sverige. Om vi nu tittar på hur produktionen byggs upp under året. Det vill säga att vi lägger till produktionen. Vi räknar ihop produktionen i januari, februari, mars och så vidare. Så får vi en graf över den ackumulerade produktionen. Och här är då den ackumulerade beräknade produktionen. Att vi ska landa på strax över 12 megawattimmar i slutet på december. Och så här har vi då årets produktion. Och då kan vi ju se här att i början så låg vi lite under och sen i mars så hoppade vi över. Och sen behöll vi detta försprånget ända in i slutet. Man kan se här att det minskade lite i december på grund av den här snön som låg på solcellerna. Och tittar vi på snittet över de senaste åren då, och även räknar med årets snitt, då ser vi här att i april så hoppar vi över och sen behåller vi försprånget fram till de sista månaderna när vi lägger oss lite under. Hur ser det då ut om vi jämför med de tidigare åren som vi har haft solcellerna? Här har vi då en graf där vi har de olika årtalen med solcellerna. Vi har de hela åren här. För 2016 var det vi installerade, men det var mitt under året. Så att den går inte att jämföra med de andra. Men så här ser då årsproduktionen ut. De här 6 åren, hela åren som vi har haft solcellerna. Och då ser vi ju här att vi har slagit rekord med råge skulle jag vilja påstå. Till och med 2018 har vi slagit den här otroligt torra sommaren som vi hade då. Jämför vi med den beräknade produktionen så har vi ju också, som vi har sett tidigare, att vi ligger rejält över den beräknade produktionen. Och det är bara 2 år tidigare som vi har gjort det. Och om vi då ser på snittet över de här åren och räknar med årets produktion också, då har snittet nu kommit upp över 12 megawattimmar. Det är fortfarande inte riktigt uppe i den beräknade produktionen. Men vi närmar oss. Och vi har ju några år på oss om vi ska räkna med att snittet var över en 20-årsperiod. Så vi får hoppas på riktigt soliga år framöver. Tittar vi nu på de här åren och ser hur det ser ut månad för månad, då får vi den här grafen. Där den gröna bakgrunden är den beräknade produktionen. Vi har årets produktion som den röda linjen. Och sen har vi alla de tidigare åren som staplar med en färg för vardera år. Och då kan vi se här i 2016 i mitten på maj så installerade vi anläggningen. Så där har vi bara en halv månad. Det vi också kan se här är att det är en liten glitch 2019. När vi på grund av ett elarbete missade att slå på anläggningen igen. Så att den var avstängd hela februari. Och det var en riktigt bra februari dessutom. Så förmodligen skulle vi ha haft en 250 kilowattimmar mer det året. Det vi kan se är ju att det varierar ganska rejält mellan de olika månaderna. 2018 hade vi ju fantastiska soltimmar under sommaren, vilket ju också resulterade i en otrolig torka. Men trots den här produktionen under sommarmånaderna 2018 så slog vi alltså årsproduktionen i år. Och det är ju väldigt mycket tack vare mars som var så otrolig. Medan vi kan se att hösten här var ju ganska så dålig då, va? Ja, hur mycket solel sålde vi då förra året? Jo, den mängden som vi sålde, det var 4972 kilowattimmar. Och då tänker ni, vad händer nu? Det var ju 12 megawattimmar. Ja, men vi använde ju även elen själva. Och den elen som vi använde själva, det var då närmare 8 megawattimmar. Och totalt så blir det då närmare 13 megawattimmar under året. Det är ju så med den här solelen att den producerar ju på dagen, men då är det inte säkert att man förbrukar så mycket. Och eftersom vi inte har något batteri så blir det ju istället att vi säljer överskottet och sen får vi köpa in under den tiden när solen inte lyser. Fördelningen, om man ser över åren hur mycket vi har sålt och använt själva. Och man kan ju se att det har ju varierat ganska mycket över åren hur mycket andelen som vi har använt själva och som vi har sålt då. Den gröna delen är då det vi har sålt ut på nätet och den röda delen är det som vi har använt själva. Och vi har helt enkelt ändrat lite taktik under åren. Tidigare så har vi känt här att vi vill använda vår egen solel, lite självhushållartanke. Så att när solen har lyst, då har vi sett till att ladda våran elbil till exempel och andra saker som man kan styra
styra över dygnet när man använder det. Men nu i år så ändrade vi strategi. Dels helt enkelt för att hjälpa upp hela systemet. Det har ju varit brist nere i Europa framförallt och även Finland. För att vi då ska hjälpa till med det så kan vi ju se till att sälja våran el när det är stor brist på dagen och även priset blir högre. Och sen kan vi istället ta och ladda våran elbil på natten när priset är lägre. Det vill säga att det finns mer el att tillgå i hela systemet i Europa. Detta blir ju även bäst ekonomiskt. Att sälja elen när priset är som högst och köpa när det är som lägst. Ni har ju tidigare filmer att titta på om ni vill se lite noggrannare vad som hände 2021. Och även sammanfattande film för åren som vi har haft tidigare. Och det kan ni ju söka här på YouTube. Det finns spellista för solcellerna också. Och är det så att ni gillar våra sammanställningar så får ni jättegärna lägga kommentar och ännu hellre använda funktionen med superthanks. Så kan ni ge ett litet bidrag och visa att ni vill att vi fortsätter med de här filmerna. Och vår plan är även att ha en livesändning där vi kan prata lite mer om solcellerna direkt med er. Om ni vill vara med på den så tar ni och går in på vår Patreon-sida. Där kan ni då välja olika nivåer att bli medlemmar, Patreon-medlemmar hos oss. Och där finns då olika nivåer. Den billigaste motsvarar ungefär att bjuda oss på en kopp kaffe i månaden. Och sen har vi då lite högre nivåer där ni då kan välja att vara med på våra livesändningar och även få tillgång till fördjupad data och lite kalkylblad och så. Så gå in på Patreon-sidan och se om det är någonting för er. När vi nu ska titta lite närmare på ekonomin för solcellerna under 2022, då är det så att det här elstödet som nu kommer att betalas ut, påstår de i alla fall. Än har vi inte sett några pengar, men om vi nu litar på att pengarna kommer under februari, då är det ju då här i elområde 4 så ska vi få tillbaka 79 öre per kilowattimme i elstöd retroaktivt för perioden oktober 2021 till september 2022. Vad har nu detta med solcellerna att göra? Ja, det kan man ju fundera på. När det gäller elen som vi säljer så spelar det ingen som helst roll. Det är inte så att de tänker ta tillbaka några pengar som vi har tjänat på elen. Men när vi räknar på vad vi har sparat, då påverkar det här elstödet. Eftersom elen helt enkelt blir billigare för det som vi har köpt. Så den här delen utav vad vi har använt, den använda solelen vad vi sparar, den kommer då minska. Och det har vi då tagit hänsyn till i de här kommande graferna. Och då får vi verkligen hoppas att det där elstödet kommer då på kontot så att jag har gjort rätt i mina grafer. Tittar vi på 2022, före och efter det här elstödet beslutades, så har vi då alltså samma intäkt vad gäller såld el. När det gäller den sparade delen så såg den ut så här före beslutet. När vi räknar in det här elstödet i den sparade delen, då ser det ut så här då. Och tittar vi lite närmare på månad för månad hur det har sett ut, så har vi sålt el enligt det här. Ni ser, vi säljer inte mycket på vintern. Det vi producerar då, det köper vi ju i största mån själva. Men i augusti så fick vi väldigt stor intäkt för den sålda solelen. Det vi har sparat på att vi har använt själv, det ser då ut på det här viset. Även där har vi ju en stor post i augusti. Och att det ser ut så är ju helt enkelt för att elpriset peakade i augusti och december. Här har vi en graf om vi räknar ihop de intäkterna som man får per såld kilowattimme. Ända från att vi installerade solcellerna 2016 fram till årets slut. I det här priset är det då inräknat dels den rörliga delen som vi får från vårt elhandelsbolag. I vårt fall så är det Godel. Dels så är det nätnytta. Och det är en del som man får från vårt nätbolag. Och jag tror det ligger på 6,90. öre per kilowattimme. Så det är inte mycket vi pratar om. Den nätnyttan, det är alltså på grund av att det underlättar för nätet att det kommer solel så att grannarna kan få den elen istället för att det kommer el fraktandes långt ifrån och belasta nätet. Och sen får vi också en skattereduktion tillbaka när vi deklarerar. Och den är ju nu då 60 öre per kilowattimme. Och den här skattereduktionen, den är tänkt att kompensera för den
elskatt och nätavgift som du skulle ha betalt eller som du betalar när du köper in el. Så att om vi säljer på dagen och köper på natten motsvarande summa så ska vi alltså inte förlora på att vi har puttat ut elen på dagen för att sen köpa annan el så att säga på natten. Utan det är därför det kompenserar för det. Och därför så är det också så att du får bara 60-öringen upp till den nivån som du har köpt el under ett år. Så om du säljer, säg 10 megawattimmar under ett år, men du har bara köpt 5 megawattimmar, då blir det bara 60-öring utbetalt för 5 megawattimmar. Och de övriga 5 megawattimmarna får du då elpriset och nätnyttan betalt. Kostnaden för den köpta elen, det vill säga det vi sparar genom att vi använder vår egen el, den har då sett ut så här för vår del. Vi har ju alltså då ett rörligt avtal, vilket gör att vi har ett månadspris på elen. Så det blir lättare att göra en graf på det här viset än om vi hade haft timdebitering på elen. Den här grafen är innan elstödet beräknades. När elstödet kommer, då ser grafen ut så här istället. Det här är slutet på 2021, här börjar 2021 och sen har vi då oktober, november, december när priset sjunker 79 öre per kilowattimme. Nu är det ju inte beslutat om hur det ska bli i slutet på året här, vilket gör att jag har fått ta de verkliga siffrorna som vi har betalat just nu. Så att siffrorna kan ju komma att justeras lite senare när vi gör nästa sammanställning. Men eftersom vi har sålt så otroligt lite under november och december så spelar det ingen större roll i rena kronor. Det handlar verkligen om bara några kronor som det kan spela roll för det här elstödet. Då ska vi se hur det ser ut i pengar för den sålda elen och den producerade elen. Under 2022 så sålde vi för 13 355 kronor. Och då är då medräknat både nätnyttan och även skattereduktionen som kommer i efterhand. Vi har sparat på att använda vår egen solel 12 431 kronor. Och då landade totalt på 25 786 kronor. Och om vi ser till tidigare år som vi har haft solceller, då ser det ut så här de tidigare åren. Det här är vad vi har sålt el för under de olika åren. Det här är vad vi har sparat genom att använda vår egen el. Och de första åren så fick vi även intäkter på elcertifikat. Och det var någonting som man fick för att det var förnybar energi. Men nu har den intäkten försvunnit. Man får inga intäkter från elcertifikat längre. Det vi ser här nu är att även om vi tar hänsyn till elstödet som kommer, så är ju 2022 ett helt enormt rekordår mot tidigare. Och det beror ju helt enkelt på den sålda elen och elpriset då som har varit för den sålda elen. Tittar vi på den sparade delen under och jämför 2021 och sen 2022, då kan vi se att det skiljer inte jättemycket på den sparade delen, utan det handlar mer om att vi har producerat lite mer under 2022 då. Och då kan man väl säga att det här elstödet, det har ju gjort precis det som det var tänkt, att få ner elpriset på en mer rimlig nivå som motsvarar snittet för 2021 innan Ryssland ströp gasen. Om vi nu tittar till våran investering och om det har betalt av sig det här. Vi köpte våran solcellsanläggning 2016 för ungefär 127 000 kronor. Och då har vi räknat bort moms och stöd. Det är så att när vi la våran solcellsanläggning på våran ekonomibyggnad, så enligt de reglerna som var på den tiden så blev det helt enkelt företagets solceller. Och då betalade vi inte moms för det när vi gjorde investeringen. Men istället så måste vi då köpa elen utav våra privata hushåll ifrån företaget, och då betalar vi moms på den nu också. Vilket gör att de staplarna som ni har sett tidigare över sparad el är ju då inte någon moms med där i, eftersom vi ändå betalar den. Men investeringen är nu här alltså 127 000 utan moms och med det stödet som fanns då, och då var det 20% om du installerade i företaget. De totala intäkterna under de åren som vi har haft det,
landar på 96 000 kronor. Om vi då bara drar av de här direkt ifrån, då räknar vi inte med någon ränta i så fall. Men om vi istället säger att de här 127 000, att vi tog lån på dem och att vi har betalat i genomsnitt 5% ränta för det lånet och amorterat av efterhand som vi har fått in intäkter, då skulle räntan under de här åren landa på 35 000 kronor ungefär. Då kan man ju också tänka sig att istället för att vi skulle ha köpt solceller så skulle vi ha investerat dem i någonting som gav 5% avkastning. Sen kan man ju åt andra hållet tänka sig att de här pengarna skulle vi istället ha investerat i någonting som inte alls gav några pengar. Vi skulle ha renoverat köket eller något annat. I så fall kan vi räkna bort hela den här summan när vi räknar på resten. Och det där är ju lite olika hur man vill räkna. Så här redovisar vi båda sätten då. Och då har vi en rest, om vi inte räknar med någon ränta, så har vi en rest på 31 000 efter de här 6,5 åren. Om vi räknar med att vi har betalat 5% ränta under alla år, då hamnar vi istället på en rest på 66 000. Tittar vi på hur det här har sett ut över åren, får vi följande graf. Vi gjorde inköpet under 2016 och sen efterhand som åren har gått så har vi ju då fått intäkter på det. Och landar här nere på den här resten på 31 000 då, 2022. Och om vi tänker oss att vi skulle ha samma elpriser kommande år också, då skulle vi hamna någonstans här efter december 2023. Vi hamnar någonstans i mitten på 2024 och då skulle den bli betald på 7 år i så fall. Om vi istället tänker oss att de här elpriserna kommer att landa i lite mera normala nivåer, så följer vi lutningen på 2021 istället. Då skulle vi hamna någonstans bort på 8 års avbetalning istället då. Räknar vi med räntan istället så får vi följande graf. Och fortsätter vi i den riktningen så hamnar vi någonstans 8-9 år på avbetalningen. Om jag minns rätt så räknade vi med en avbetalning på en 12 år när vi investerade i anläggningen 2016. Det vi trodde var ju att elpriset skulle gå upp då, men det gjorde det inte, utan istället så höll det sig eller låg något under de kommande åren. För att nu på slutet istället rekordhöjas. Men även om elpriset skulle återgå till mer normala nivåer så kommer ju våran avbetalning att bli minst lika bra som vi hade tänkt oss. Och efter att de här nu, om det nu blir 7, 8, 9 eller 10 år, efter det så tickar ju bara intäkterna på och allting är betalt. Att investeringen har varit, att den har varit bra, det kan vi ju definitivt säga så här i efterhand. Sen är det ju väldigt individuellt hur du bor, vad du har för anläggning och vad den kostar, hur de här siffrorna skulle se ut för dig. I vårt fall så har vi ju som sagt en ganska flack takvinkel och skulle vi valt att sätta hela anläggningen på marken istället, som Christian berättar om i den förra filmen, då skulle vi ju haft en ännu bättre kanske avbetalning jämfört med att det kanske hade blivit en dyrare installation. Så det där får man ju räkna själv på. Jag tror det är bra att titta själv på och inte bara titta på vad solcellsföretagen säger. Men kanske framför allt att jämföra olika offerter då. Och titta runt på lite olika filmer på YouTube också med olika sammanställningar. På våran YouTube-kanal så hittar du ju en hel del filmer om solceller. Vi har ju en sammanfattande film från våra 5 första år. Och där kan du också ta och jämföra siffrorna. För de har vi ju fått justera nu på grund av det här elstödet. Och sen har du ju den här filmen som Christian gjorde här om veckan. Om du vill veta lite mer om varför vi överhuvudtaget satt upp solceller här i Sundhult. Och vill du vara med på en kommande livesändning så går du in på Patreon-sidan. Och blir medlem där på någon av de övre nivåerna. Och du får ju jättegärna ge ett superthanks till oss och använda YouTubes hjärta och skänka en engångssumma. Men nu så säger jag hej hej från Sundhult!